En sak som vi ser i arkitektbranschen är ju att vi måste bygga in mycket mer flexibla lösningar redan från början. Redan i stadsplaneringsfasen måste man börja tänka på att alla byggnader ska kunna växa och krympa och också ändra funktion, till exempel från ett kontor till en bostad. Men det menar jag liksom att det är väldigt statiskt idag. Vi har byggt väldigt lika väldigt länge. Vi har utgått från samma normer och kriterier. Liksom. Men nu måste man börja tänka att liksom alla ytor är oerhört värdefulla och alla material är oerhört värdefulla. Boendeformerna kommer ju förändras utifrån de olika strömningarna vi ser nu. Dels efter pandemin där man förflyttar mycket av arbetslivet in i hemmet. Men också utifrån en hållbarhetsfråga där vi måste liksom hushålla mycket mer med våra funktioner och dela på mycket, mycket fler saker. Jag tror detta kommer leda till att man kommer fokusera mindre på kärnfamiljen än man har gjort innan. Man kommer fokusera mer på liksom alla olika beteenden som finns i samhället. Det kommer vara mer fokus på kanske allt från singelhushåll till generationsboenden. Det är också en tid vi lever i där det är svårare och svårare att få sin första bostad. Man kanske kommer att bo hemma mycket längre. Och det kanske också är så att familjen kommer liksom bli viktigare än den har varit på länge. Så att jag tror att allting från väldigt skräddade singelboende till kollektivboenden och generationsboenden kommer vi få se nya typer av liksom situationer som löser. Jag tror att den sortens förvaring som är flexibel i den mån att man kan byta ut delar, den kan byggas på ett modulsystem, det är enkelt att förminska och förstora och flytta och ändra och kanske också lägga till och ta ifrån liksom olika moduler. Det är framtidens förvaring. Den typen av förvaring är redo för den här typen av omställning som vi står inför. Den flexibla omställningen där allting ska kunna, alla ytor ska kunna göra allt.